prins Zelda. Förlåt mig, prinsessa. Men förlåt mig, Zelda. Ursäkta mig, prinsessa. Va? Förlåt mig, Zelda. Men förlåt mig. Förlåt mig, Zelda. Ursäkta mig, prinsessan. Ursäkta mig, prinsessan. Okej, ursäkta mig då, prinsessan. Ja, men ursäkta mig, prinsessan. Men ursäkta mig, prinsessan. Ursäkta mig, prinsessan. Men ursäkta mig igen, prinsessan. Ursäkta mig, prinsessan. Men ursäkta mig, prinsessan. Men ursäkta mig, prinsessan. Ursäkta mig, prinsessan. Men ursäkta mig, prinsessan. Men ursäkta mig, prinsessan. Ursäkta mig, prinsessan. Förlåt då, prinsessan. Men förlåt mig, prinsessan. Men förlåt mig, prinsessan. Men förlåt mig, prinsessan. Men förlåt mig, prinsessan. Hepp! Förlåt mig, prinsessan. Förlåt mig, prinsessan.